Hej, jag heter Mikaela. Jag sitter här med två av mina kollegor. Vi jobbar alla tre som personliga assistenter. Och jag tänkte berätta hur jag hamnade här. Och det var så att jag började i Storfors kommun utav en slump som personlig assistent. Och det var så att jag tänkte plugga vidare, så det var bara högst tillfälligt. Men jag trivdes så otroligt bra med jobbet som personlig assistent, så nu har jag jobbat här i 6 år. Det jag trivs med är att jag gör en skillnad för personen. Det är ett utvecklande jobb och jag gillar att jobba med en person som jag kan se utvecklas framåt. Och man känner att man gör skillnad för en individ. Hej, jag heter Lasse Pyrre och jag jobbar som personlig assistent. En reflektion som jag vill dela från yrket är att trots att yrket inte kräver akademiska studier så kan vem som helst inte jobba som personlig assistent. Människan har ingen instruktionsbok. Personlig assistans kräver specifik kompetens där personlig kemi, ansvar och empati är A och O. Hej, jag heter Anders. Som personlig assistent är det kundens intresse som ligger i fokus. Kalla det kundens förlängda armar och ben om du vill. Jobbet innefattar personligt stöd i det vardagliga för att leva ett så normalt liv som vanligt, såsom matlagning, handling och aktiviteter. Jag ser till att kunden får den hjälp den behöver och får en fungerande vardag. Hej, jag heter Elisabeth. Jag jobbar på serviceboendet med funktionsstöd och jobbar här i 11 år. Vi är ett team som jobbar här på boendet. Vi jobbar med unga människor med olika behov. Så ska de ha en fungerande vardag. Och det är oerhört viktigt att det finns kommunikation och tillit mellan oss och våra kunder. Det är A och O i vårt arbete. Så nu lämnar jag ordet över till Janina. Tack så mycket Elisabeth. Det är jag som är Janina. Här sitter jag på kontoret och rapporterar, vilket ingår i vårt uppdrag. Som Elisabeth sa så jobbar vi på ett serviceboende, men vi utför också boendestöd åt IFO med olika unga människor som har funktionsnedsättningar. Det kan vara allt ifrån städ till tvätt till matlagning, telefonsamtal och så vidare. Det är väldigt varierande jobb, utvecklande och väldigt utmanande, men det är också väldigt kul.